Ännu en vecka, vill du kvar? Hur kändes det att hänga löst första gången? Alltså, jag kan säga att det kändes lite bra. För att jag tycker nog att det hade inte gjort något om vi hade åkt ut. Det känns ju lite taskigt när Malin åker ut framför allt och Sauke. För att de kämpar hårt, alla kämpar hårt, det gör vi med. Men jag tror vi kan ta smällarna bättre än någon annan. Så att om vi åker ut, då det är inte hela världen. Medan de andra som är kvar här nu, de verkar ta det här på blodigt allvar. Och då känns det lite taskigt. Så hade du föredragit att åka ut själv ikväll för att rädda Stefan och Malin? Ja, faktiskt. Så tror jag det. Ja, tror jag. Nej, rätt par och inte åkte hem. Det borde ha varit Willy. Stefan Sauk har dominerat det här tävlingen vecka efter vecka. Han har kämpat, han har slitit, han har presterat kontinuerligt bra. Och han har en kväll som är inte hans bästa och alla sviker honom. Att Willy är kvar, jag tycker det är synd. Han är charmerande, han är underhållande, men han kan inte dansa för 5 öre. Och det här trots allt är danstävling. Och för de som är kvar, så det är en tävling för dem. Och genom att ha Willy kvar när man röstar för honom, så tycker jag att man slutar respektera de andras tävlingsinsats. Så jag säger inte att man ska sluta rösta, men jag säger att man ska tänka till. Kan du förstå de starka känslorna som hon visar? Ja, det förstår jag. För hon är verkligen en slitvarg. Hon är snäll, hon är så genomsnäll. Och ja, så jag förstår det. Hon har verkligen slitit. Och saken också, de kämpar som 17. Och jag tror att grejen är att de är så pass bra, så de hade nog en annan säkerhet inför det här. Jag tror inte det kom nog som en liten chock, skulle jag tro.